Åh, jag är så trött på att sitta där i fängelset. Men det är bra att Grim och Krokus plan inte fungerade i alla fall. De ska inte få makten utan mig. Åh, så intressant. Vadå? Vad är det som är så intressant? Jag sitter och läser här informationen om Arga styrpappan. Han heter Onda styrpappan. Vad är det som är så intressant med den där informationen då? Det står här att när han var liten så var han i en bilolycka. Och han var jättesnäll innan. Det var först efter bilolyckan som han blev så där arg. Jaha, varför är det intressant då för egentligen? Jo, för jag tänker att nu har det gått så många år. Så nu kanske vi har något som kan hjälpa honom mot det han blev skadad. Varför vill man hjälpa honom? Han är ju Onda styrpappan. Han är ju en superskurk. Ja, men förstår du inte? Om man är en superskurk nu och vi hjälper han mot det som gjorde att han blev arg, då kanske han blir supersnäll istället. Ja, du är ju tokig. Jag tycker inte vi ska hjälpa Onda styrpappan i alla fall. Äsch, sluta nu. Jag går ner och pratar med honom och ser om jag kan hjälpa honom. Ja, jag gör det då. Men ska du inte ringa Stella på labbet först och kolla om det finns något botemedel? Jo, det har du faktiskt rätt i. Jag ringer till Stella först. Jag går och tar min telefon. Okej, då ska vi se. Här är min telefon. Ja, det är Stella på labbet. Ja, hej. Jag är vakten Sylvia. Jag jobbar på fängelset här i Brookhaven. Ja, hej Sylvia. Vad har du på hjärta? Varför ringer du till mig här på labbet? Jo, det är så. Vi har ju Onda styrpappan här som du säkert vet. Och jag har läst i hans akt. Och där står att han var i en bilolycka när han var litet barn. Och det är ingen som har kollat på hans skada sedan han var litet barn. Och det var typ... Ja, det var jättemånga år sedan. Okej, jag förstår. Men det skulle ju faktiskt vi på labbet kunna kolla på. Vi har jättebra teknik nu. Skulle ni kunna kolla på det? Gud, vad roligt. Ja, ni är välkomna hit till fängelset. Vi har ett rum här. Nej, jag tror inte det är en sån bra idé. Det är bättre att ni kommer hit. Vi har all utrustning här på labbet som vi behöver. Ja, nej men då ser vi till att han kan komma till labbet. Vi har jättebra bilar och sånt som vi kan skjutsa han säkert. Men jag går och meddelar styrpappan då att han får komma till er. Ja, gör det ni. Ni är varmt välkomna. Jag förbereder allt här på labbet så länge. Hej så länge, Sylvia. Tack jättemycket, Stella. Hej då. Wow, jag pratade precis med Stella på labbet. Alltså hon är typ min idol. Hon har räddat hela Brookhaven. Men hon sa i alla fall att hon kunde tänka sig att försöka hjälpa Onda styrpappan. Det här är så spännande. Tänk om han kan bli god igen. Jag måste gå och prata med han. Hoppas han inte blir arg på mig nu bara. Okej, det är cell nummer 8 som han bor i. Det är här uppe. Hej Onda styrpappan. Vad vill ni för något? Låt mig vara, jag håller på att boxa mot gallret. Men gud, gör det inte jätteont att boxa mot gallret, styrpappan? Jo, det gör väl lite ont, men det kan väl du strunta i. Du ska väl inte bry dig om vad som gör ont på mig. Nej, det kanske du har rätt i. Men jag vill bara att du ska må bra. Jag vill att alla ska må bra. Ja, ja, tack då. Men vad vill du egentligen? Jag håller på att låtsas att det här är Grim och Krokus jag boxar på. Jag har faktiskt ganska goda nyheter. Jag precis pratade med Stella på Brookhavens labb. Åh, Stella, det var ju hon som hjälpte till att sätta fast mig i det här fängelset. Varför skulle jag vilja veta något om henne för? Jag har kollat informationen om dig. Jag vet att du var med i en olycka när du var barn. Stella säger att hon kanske kan hjälpa dig så att du blir, alltså, som du var förut igen. Vadå som jag var förut? Jag är väl bättre nu när jag är ond. Det är mycket roligare. Jag vet inte. Alltså, jag tror att du skulle må mycket bättre om du fick hjälp av Stella. Kan du inte ge dig en chans, snälla styrpappan? Snälla styrpappa, jag är ingen snäll. Jag är en ond styrpappa. Men ja, jag kan väl ge den där Stella en chans då, om det är så viktigt för dig. Gud, det här är så spännande. Gud, jag tror verkligen inte att du kommer ångra dig. Ja, jag går och meddelar Stella direkt så fixar vi en bil som vi kan köra dig till labbet. Ja, gör det då. Ja, jag skyndar mig. Hej då. Hon tror att jag vill ha hjälp av Stella, men egentligen vill jag bara ha en chans att rymma från det här dumma fängelset. Det här går säkert bra för mig. Så, nu måste jag bara säga till min kollega att jag ska åka iväg med Onda styrpappan. Gud, han kan inte gilla det här. Hej Kalle! Ja, hej. Jag är lite orolig. Pratar du med den där Onda styrpappan egentligen och Stella? Du struntar väl i den där konstiga idén? Nej, det gick jättebra! Stella på labbet kommer hjälpa mig, så jag håller på att ska förbereda en bil nu precis. Jag kan köra Onda styrpappan till labbet. Sen kommer hon försöka hjälpa honom att bli god igen och bota det som hände när han krockade med bilen när han var liten. Ja, men gud, det här är ingen bra idé har jag ju sagt, Sylvia, men jag blir lite orolig för dig. Nej, bli inte orolig. Det här kommer ju jättebra.
Jag skulle bara meddela dig att jag ska gå och fixa bilen nu. Vi ses sen, kompis. Hej då. Ja, hej då då. Det här känns verkligen inget bra. Sylvia är en sån bra arbetskompis. Jag hoppas att det går bra för henne allting. Sådär, styrpappan. Är du beredd att åka nu? Ja, visst. Så länge jag kommer ifrån det här fängelset så är jag nöjd. Så bra. Du kan sätta dig i bilen där bara så åker vi. Ja, ja. Okej. Se. In här, eller? Och lycka till nu då, Sylvia. Hoppas allt går bra. Ja då, oroa er inte. Styrpappan ska nog kunna bli snäll. Nu stänger jag här. Vi ses sen då, hörni. Hej då. Åh, är du inte taggad nu, styrpappan? Ja, inte särskilt, men jag är taggad att vara borta från fängelset. Gud, titta, styrpappan, där är ju labbet. Ja, jättehäftigt. Ska vi se vad man ska parkera här, tror jag. Okej, så. Där. Okej, styrpappan, gå ut nu och sköt dig nu. Ja, jag har väl inte så mycket val, jag har ju handklovar på mig. Och en nedransvakt här som vaktar. Var ska jag då? Gå in där på labbet. Jag följer med. Ja, ja. Tjena, chefen. Åh, gud. Understyr pappa, vad är din vakt? Oroa dig inte. Jag skulle bara låsa bilen. Nu är jag här. Okej. Ja, men välkomna då. Stella har förberett ner i operationssalen för dig, understyr pappan. Åh, så bra. Ja, men då går vi ner för trappan då. Kommer du, styr pappan? Ja, ja. Jag kommer väl då. Åh, jag måste få det här överstökat nu. Tjura inte nu, kompis. Vi kanske blir bästa vänner sen. Jag skulle inte tro det, va? Välkomna, onda styrpappan och Sylvia. Styrpappan, du kan lägga det här på bordet så börjar vi direkt med behandlingen. Hej Stella, gud vad häftigt att träffa dig. Ja, hej hej. Jag lägger mig väl på ditt gamla bord då. Oroa dig inte, styrpappan. Det kommer gå jättebra det här. Ska vi se lite där, så. Ska jag bara hämta en liten dryck också, vänta. Ja, det känns konstigt. Vad håller du på med? Okej, onda styrpappan. Nu ska du ta den här bedövningen. Varsågod. Åh, vad skulle det här vara bra för då? Någon gammal bedövning. Vad ska du göra egentligen? Det är sömnmedel så du kan få sova under operationen. Vadå sömnmedel? Stopp ett dag nu. Perfekt. Nu sover styrpappa. Nu kan jag börja operationen. Okej, sådär och sådär. Jättebra. Okej, nu borde det vara klart. Nu ska vi bara vänta på att han vaknar. Vad är jag någonstans? Men gud, jag känner mig jätteannorlunda. Men vad är min mamma? Oj, har du vaknat, styrpappan? Hur känner du dig? Vadå, styrpappan? Jag heter Peter. Varför kallar du mig styrpappan för? Gud, det verkar verkligen ha funkat. Känner du dig snäll och glad igen, Peter? Ja, jag känner mig helt som förut. Alltså, jag kommer ihåg allt som hände med onda styrpappan och så. Men det är inte jag. Jag heter Peter. Jag är en jättesnäll kille. Ja, det fungerade. Det fungerade. Jag måste skynda mig hämta Sylvia och berätta det här. Sylvia! Ja, vad är det, Stella? Hur har det gått med allt? Det har gått jättebra. Onda styrpappan... Nej, nu ska jag säga Peter. Han säger att han heter Peter och han säger att han känner sig precis som han gjorde innan olyckan. Allt verkar vara lyckat. Men gud, det här är fantastiska nyheter. Får jag gå in och träffa honom nu? Ja, jag tycker verkligen du ska gå in och träffa honom nu. Nej, men gud, hej! Peter! Nej, men hej, Sylvia. Tack snälla för det du har gjort mot mig. Gud, allt som har hänt är ju verkligen inte ditt fel. Det var ju för olyckan du blev så där arg och ond. Ja, jag vet, men nu har jag gjort så mycket dumma saker. Jag har ett långt fängelsestraff ju framför mig. Vi måste prata med domaren i Brookhaven. Han måste ta bort ditt straff, för du är inte ond längre och det här är inte ditt fel. Du har bara varit arg på grund av den där olyckan. Ja, jag antar att det är värt ett försök. Men tack snälla Sylvia för att du tror på mig och för att du hjälpte mig med det här. Nu mår jag faktiskt mycket bättre, precis som du sa. Åh, jag känner för att träffa min mamma och... Gud, alla mina gamla kompisar. Vart är de någonstans? Ja, jag hoppas du verkligen kan få ett bra, gott liv nu. Och kanske hjälpa till i kampen mot Grimm och Krokus. Ja, jag vill verkligen hjälpa till mot de där skurkarna. Krokus förvandlade mig så jag blev ännu ondare till och med. Men nu är jag god och jag har fortfarande styrkan kvar. Så jag kommer nog kunna hjälpa er bra. Åh, vi får se hur det går. Dagen efter, när Sylvia kör tillbaka Peter till högsäkerhetsfängelset. Gud, nu när jag blivit god känns så tråkigt att vara här inne. Jag förstår ju att jag har gjort massa brott, men det känns ändå fel. För det var ju för att jag hade slagit huvudet och blev så där ond och arg. Egentligen är jag ju en jättesnäll kille. Peter! Hej Peter, hur mår du? Hur känner du dig efter operationen? Hej Sylvia, egentligen mår jag ju jättebra.
Men det känns så hemskt att jag sitter där i fängelset. Jag vill ut och... Alltså jag vill ut och be om ursäkt till Magnus och... Jag vill träffa min mamma och prata med henne också. Så det känns så hemskt att sitta där i fängelset när jag är god nu. Ja, jag förstår att det känns jättekonstigt nu när du sitter här fast du är snäll och vill göra gott. Men vet du... Jag ska ringa faktiskt till domaren så ska vi se om vi inte kan se om han kan förändra ditt straff. För du borde inte behöva sitta fängslad när det inte var ditt fel allt som hände, utan det var ju den där olyckans fel. Åh, tack Sylvia. Du är verkligen så snäll mot mig. Jag förstår inte vad jag skulle gjort utan dig. Du hade suttit här och varit onda styrpappan för alltid säkert. Du är verkligen bäst. Självklart Peter. Jag vill att alla ska kunna ha det bra och alla ska kunna vara så snälla de vill. Men jag går direkt nu och ringer domaren. Så önskar mig lycka till nu. Ja, verkligen. Lycka till nu, Sylvia. Hoppas verkligen att det går. Kom och säg sen till mig hur det gick. Absolut, jag gör det. Hej du, styrpappan. Gud, jag hoppas verkligen att domaren lyssnar nu. Peter förtjänar verkligen en andra chans. Då ska vi se. Hoppas domaren svarar nu. Ja, det är domaren i Brookhaven. Ja, hej domaren. Jag heter Sylvia. Jag ringer från fängelset här i Brookhaven. Ja, hej. Vad kan jag hjälpa dig med? Ja, det är så. Vi har ju han som kallades onda styrpappan förut. Han heter Peter här. Ja, vad vill du prata med honom om? Han är en av Brookhavens värsta skurkar. Nej, alltså han är inte en skurk längre. Han har genomgått en operation med Stella på labbet. Så han mår mycket bättre nu och är jättesnäll och glad. Allt det dumma han gjorde berodde bara på hans skada. Och på att Krokus förvandlade honom förut. Nej, men det var det dummaste jag hört. Han är en av Brookhavens värsta skurkar. Han har gjort jättemånga skurkgrejer. Ja, men ring Stella på labbet. Hon kan berätta om allt med operationen. Stella på labbet? Jo, men hon är ju en av Brookhavens största hjältar. Hon räddar ju hela staden. Nåväl, om hon säger att han har blivit god, då får jag väl tro på det. Jag ringer till Stella. Jättebra, gör det. Ja, hej då så länge. Jag kommer med besked sen. Ja, hej då. Okej, om man ringer Stella på labbet, då kan det här nog gå bra. För jag vet att Stella också tycker att Peter är god nu och att allt var bara den där olyckans fel. Så nu håller vi verkligen tummarna. Ska vi se, jag blandar den där med den där. Jättebra, gud. Det här kommer bli en ny häftig dryck. Vem kan det vara som ringer nu? Ja, det är Stella på labbet. Ja, hej Stella. Det här är domaren i Brookhaven. Nej, men hej domaren. Hur kommer det sig att du ringer till mig? Jag har frågor om den vi förut kallade onda styrpappan. Jag har fått samtal från Sylvia på fängelset. Ja, precis. Hon säger att ni har gjort en operation på honom, att han numera är en god man som heter Peter. Stämmer det här? Ja, det stämmer helt riktigt. Vi gjorde en operation här på labbet för att vi såg i hans papper att han hade varit med i en olycka när han var liten. Och det var efter den olyckan som han blev ond och dum. Och sen hade han också blivit förtrollad av Krokus. Så han fick trycka mig så att den förtrollningen försvann. Nej men då Stella, nej men då måste jag hålla med dig om att han borde bli av med sitt straff på fängelset. Vi säger så. Jag meddelar Sylvia på fängelset. Tack snälla domaren. Och lycka till med ditt viktiga jobb som domare i Brookhaven. Gud vad bra att han kommer bli frisläppt. Alltså styrpappan verkar vara en så fin kille egentligen. Eller nu måste jag börja kalla honom Peter. Gud, jag ska sätta på honom när han är hemma igen. Gud, nu ringer det ju. Ja, det är Sylvia. Ja, hej Sylvia. Det är domaren från Brookhaven här igen. Ja, hej. Hur gick det med allt? Har du pratat med Stella nu på labbet? Ja, jag har pratat med Stella. Och hon säger precis som du att Peter, som ni kallar honom nu, har blivit snäll igen och att operationen hade lyckats. Ja, där hör du. Det var ju precis som jag sa. Men kan vi släppa honom eller? Ja, Stella säger att alla brott berodde på olyckan och Krokus förbannelse. Och eftersom att ni båda har gjort en operation mot olyckan och botat Krokus förbannelse med en dryck, så ser jag inget problem med att vi släpper onda styrpappan från fängelset. Va? Är det sant? Kan jag släppa honom? Ja, Sylvia. Han kan få ett liv i frihet nu. Så får vi se om han verkligen är god. Så gud, han kommer bli så glad. Tack snälla domaren. Jag går och berättar för honom direkt. Ja, gör det du Sylvia. Och hälsa från mig, domaren i Brookhaven. Honom lycka till i sitt nya liv. Hej då. Hej då domaren. Och ett stort tack. Alltså, du förstår verkligen saker. Alltså, Peter kommer bli så glad nu. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag måste gå upp och säga till honom på en gång. Åh, Peter! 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 Gud, varför låter hon så glad för nu då? Peter, du kommer inte tro det här. Vadå? Vad menar du? Vad kommer jag inte tro för något? Jag har precis pratat med domaren i Brookhaven. Han kommer godkänna
att du blir frisläppt från fängelset. Så jag kommer släppa dig nu på en gång. Va? Det här måste vara ett skämt. Är det sant? Ja, det är sant. Det är sant, Peter. Du ska bli fri igen. Du ska få komma ut och träffa din mamma och allting. Va? Är det verkligen sant? Åh, gud, jag blir så glad alltså. Det är sant, Peter. Så nu öppnar jag dörren. Välkommen ut till det fria. Häng med mig ner så öppnar jag fängelset till dig. Gud, jag kan inte tro det här. Jag kommer få ett liv. Jag kommer få ett liv som god. Sylvia, jag vet inte hur jag ska kunna tacka dig för det här. Jag hoppas bara att vi kan fortsätta vara vänner, Peter. Jag tycker verkligen du är en så trevlig och snäll kille. Det är klart vi ska fortsätta vara vänner, Sylvia. Alltså jag kommer aldrig glömma det du har gjort för mig. Så bra. Kom nu så kör jag dig hem till ditt hus. Nu behöver du inte sitta bak längre. Du kan sitta fram med mig. Så gud, det här känns så bra. Jag sätter mig i framsätet då. Yes, nu kör vi hörru. Ska det bli mysigt att komma hem till ditt hus igen? Ja, det känns så skönt att komma hem igen. Så där, Peter. Nu är du hemma igen. Och tack så jättemycket för allt. Och tack för skjutsen, Sylvia. Det var så lite så, Peter. Stort lycka till nu med ditt nya liv. Ja, jag går in nu. Hej då, Sylvia. Hej då, Peter. Gud, det känns verkligen jättebra att vara fri från det där fängelset. Men det var så länge sedan jag var här hemma. Och sist jag var här hemma var jag riktigt dum mot Magnus. Jag vill verkligen säga förlåt till Magnus. Men jag undrar verkligen om han vill och vågar träffa mig igen efter allt jag har gjort. Oh ja, jag ska nog först ringa mamma och se vad hon gör. Åh, oh, vilken härlig dag det är i Brookhaven. Va? Vem kan det där vara? Ja, det är Gary. Ja, hej, det är Stella här från labbet. Nej, men hej Stella. Hur kommer det sig att du ringer till mig så här? Det är en sak som jag tycker att du borde veta, du och Magnus. Jaha, ja men vad kan det vara för rolig nyhet då, Stella? Alltså, den är egentligen rolig, men jag tror inte du kommer tycka den är så rolig. Men nu får du berätta vad det är för någonting. Nu, det här känns inte kul. Nej, det är så. Alltså, du vet, onda styrpappan, men han heter egentligen Peter. Vadå onda styrpappan? Ska det här vara något skämt, eller? Nej, lyssna lite. Lyssna på mig nu, Gary. Ja, jag lyssnar. Vad är det som har hänt? Onda styrpappan har varit hos mig och opererat sig, och han har fått en dryck också. Så han är inte ond längre, han är god. Vadå god? Vet du vad han har gjort mot oss, Stella? Han har kidnappat Magnus mitt på våran camping och låst in honom i sin källare. Ja, jag vet att han har gjort dumma saker när han var ond, men han är inte det längre. Vi är helt säkra på att operationen gick och allt. Jaha, men jag har svårt att tro på det här. Jag kommer vara väldigt försiktig och skydda Magnus. Jag tänker inte berätta det här för honom ännu. Nej, ta det i era tempo så blir det nog bäst. Men nu vet du i alla fall att han är fri. Va? Fri? Är han fri? Ja, domaren tänkte att när han har opererat sig och vi ser att det berodde på att olyckan och att han blivit förvandlad av Krokus. Då tyckte inte domaren att han skulle behöva vara fängslad längre. Åh gud, nu blir jag riktigt orolig, Stella. Men vi får väl se hur det går det här. Tack för att du ringde i alla fall och meddelade oss. Ja, hej så länge, Gary. Okej, onda styrpappan är alltså fri nu. Vi får se om jag kan berätta det här för Magnus. Men jag tror nog att jag kommer behöva säga det på nyheterna imorgon. Åh, det här känns inte helt bra. Samtidigt, hemma hos Peter. Gud, nu har jag varit själv här ett tag. Nu måste det väl vara dags att ringa till mamma. Ska se om hon svarar. Ja, hej mamma, det är jag, Peter. Nej, jag kallar mig inte för onda styrpappa längre. Nu heter jag faktiskt Peter. Ja, men det var så jag fick hjälp av min fångvaktare Sylvia. Hon ringde till hon som jobbar på labbet som heter Stella. Sen så opererade Stella mig och gav mig en dryck också mot det som Krokus hade gjort. Så att jag är inte arg längre efter olyckan. Ja, det är helt sant. Jag känner mig jätteglad igen. Så kan inte jag få komma hem till dig mamma, så kan vi äta lite och prata lite. Ja, okej. Okay. Ja, jag kommer snart. Hej då. Okej. Okay. Ja, men mamma var i alla fall jätteglad att höra att jag heter Peter igen. Och ja, vi får se hur det går. Jag går hem till mamma nu och så får jag prata med henne. Så kanske hon kan hjälpa mig att ta kontakt med Gary och Magnus. Får vi se om han vill träffa mig. Ja, nu sticker jag. Okej, okay, hoppas mamma gör min favoritmat. Det var länge sedan jag åt den. Min favoritmat är ju chokladpannkakor. Ja, jag åker hem till mamma nu får vi se vad hon har lagat. Ska vi se. Här är mammas rosa hus. Hon har alltid älskat rosa. Kan jag gå in och titta om hon är hemma då? Mamma, är du hemma?
Nej men hej mamma. Hej. Hej, hur är det? Det är bra. Känner du igen mig? Mm. Men hur känns det nu när jag inte är ond längre och inte kallar mig för onda styrpappan? Du har ju ändå hjälpt mig lite med brott och sånt. Nej men Peter, jag gjorde ju bara det för att stötta dig. Jag vill inte vara ond egentligen jag heller. Är det sant? Men gud vad bra mamma, men då kan ju du och jag vara goda ihop. Vi har verkligen ett nytt liv nu tillsammans. Och jag vill jättegärna ringa till Gary och Magnus också, för jag vill verkligen säga förlåt till Magnus för allt jag har gjort mot honom. Ja men självklart Peter. Jag har alltid tänkt att vi ska göra det som är bäst för Magnus. Okej, men vad bra mamma. Men ska vi gå in nu? Jag är jättehungrig. Jag har inte ätit något sedan jag kom från fängelset. Okej, ska vi gå in då? Ja. Vad blir det för mat då mamma? Kommer du ihåg vad min favoritmat var? Ja. Vad var det då? Chokladpannkakor. Yes, kan det bli det? Mm. Gud vad gott, gud vad gott, gud vad gott, gud vad gott. Men jag går och sätter mig vid bordet då. Okej, tack. Ska vi se, chokladpannkakorna är här. Gud vad gott det ska bli. Gud vad länge sedan jag åt dina chokladpannkakor mamma. Mm. Mums. Okej mamma, kan vi sätta på tv? Jag vill se om det går något på nyheterna. Mm. Hej och välkommen till Brookhavens nyheter. Idag har vi en ganska speciell nyhet som jag inte vet riktigt hur jag ska tänka och tycka om. Fängelset i Brookhaven har meddelat oss på nyheterna att han som vi tidigare har kallat den onde styrpappan inte längre heter onde styrpappan utan Peter. Och han har dessutom släppts fri från fängelset. Det här skapar självklart en hel del oro, inte minst för mig och Magnus som har varit med om mycket dumheter från han som vi kallade onde styrpappan. Vi hoppas såklart att det här kommer bli bra för Brookhaven, men det återstår att se. Tack för att ni tittar på dagens nyheter. Hej då! Gud, det känns ju som att de fortfarande inte kan lita på mig, Gary och Magnus. Men det är inte så konstigt, Peter. Du var ju faktiskt precis ond och du har precis blivit god igen. Vi börjar med att ringa och säga förlåt, så får vi se vad han säger. Ja, du har nog rätt mamma. Jag får börja med att ringa och så får jag nog ge Magnus lite tid som du säger. Men jag hoppas att han någon gång kan förlåta mig. För det var verkligen inte jag som gjorde de där dumma grejerna. Oroa dig inte min son, vi ska lösa det här. Men gud, nu när jag tänker efter så kommer jag ihåg. Det var en pojke i skolan också som hette Greger. Jag var jätteelak mot honom för att han hade, alltså hans tänder, han hade lite tänder. Jag var jätteelak. Och han bara försvann från skolan. Hur mår han idag egentligen? Jag måste ta reda vad som hände med Greger också. Ja, men nu tar vi en sak i taget min son. Först och främst så ringer vi till Magnus. Ja, du har rätt. Men jag kommer bara tänka på den där pojken Greger. Jag måste leta upp honom sen också. Okej, mamma. Nu är det dags att ringa Magnus. Mm. Jag önskar mig lycka till. Ja. Okej, nu ringer jag. Ja, hej Magnus. Det är jag, Peter. Eller... Ja, du kallar ju mig onda styrpappa, men jag heter egentligen Peter. Ja, förlåt för att jag ringer så här, men jag ville bara be om ursäkt för allt som jag har gjort mot dig. Ja, jag förstår att det känns läskigt, men jag hoppas att du någon gång kommer kunna lita på mig igen. För jag är egentligen väldigt snäll. Du och Gary får jättegärna komma och hälsa på, eller ring om det skulle vara någonting. Så skulle verkligen vilja träffas och reda ut det här. Ja, jag förstår det. Jag förstår det, Magnus. Hej då. Okej mamma, det där gick ganska bra faktiskt. Alltså, han var som vi tänkte så var han ju fortfarande lite rädd för mig och sådär. Men han lät inte jätteledsen och sur. Så kanske någon gång att han kan förlåta mig. Ja, jag sa ju att det skulle bli bättre min son. Vill du sova över här i natt? Ja, det vill jag jättegärna. Får jag sova där nere i källaren? Ja då, det går bra Peter. Okej, ja men jag går ner och lägger mig direkt. För imorgon, jag tror jag måste söka ett jobb imorgon. Tack för maten och allt mamma och tack för all hjälp. Så gott. Så gott. Gud, här är ju mitt gamla rum. Ja, jag går upp i min våningssäng som jag gjorde när jag var liten och sover. Ah, vad skönt att sova. Och imorgon kommer det bli en så bra dag. Då ska jag försöka få ett jobb och... Åh, nu börjar mitt nya liv som god. Psh. Ah, en ny dag. Jag kan inte tro att jag är fri från fängelse och att jag är god igen. Och idag har jag stora planer. Jag ska söka massa jobb i Brookhaven. Så jag kan börja tjäna pengar som på riktigt, hederligt. Utan att vara en bov och en bandit. Okej, nu är det ingen tid att förlora. Jag skyndar mig ner till Brookhaven så jag kan gå till alla olika företag. Någon kommer vilja ge mig jobb. Åh, gud vad kul det här ska bli. Hej mamma. Hej Peter, vill du inte ha frukost? Nej, jag måste skynda mig. Jag ska söka jobb idag. Okej. Gud vad spännande det här ska bli alltså. Undrar vad de kommer tycka om mig i Brookhaven nu.
Gud, jag börjar med att åka till glassbaren. Så får vi se om jag får jobbet där. Okej, här är det. Ska vi se hur det går då? Okej, nu går jag in och hälsar då. Och det är lite kö. Hej. Men tjena. Jag vill ha en bubbelgum, tack. Absolut, det fixar jag. Det blir 20 kronor. Här var det 20 kronor. Tack. Hej då. Hej då. Ja, hej, hej. Men gud, är inte du onda styrpappan? Jag heter inte onda styrpappan, jag heter Peter. Nej, men du är ju inte välkommen här, du är en brottsling. Nej, jag är ingen brottsling. Jag har blivit, allt som hände var bara för en olycka. Och nu har jag blivit botad, eller nu har domaren friat mig också. Jag sitter inte ens i fängelse längre. Fast jag kan inte lita på det där. Du måste gå nu, annars kommer jag behöva ringa polisen. Ja, okej. Jag går väl då. Men jag lovar, jag är inte dum längre. Ja, hoppas du får en jättebra dag. Hej då. Ja, det där gick inte så bra. Men jag får prova åka till något nytt ställe. Var kan jag få jobb då någonstans? Kanske på pizzastället då? Jag provar åka till pizzastället. Okej, här är pizzastället. De här borde väl ändå... Jag har beställt så många pizzor härifrån så jag hoppas de borde känna igen mig. Ja, jag hoppas det här går bra. Jag testar. Ja, hej, hej. Tjena. Är inte du den där onda styrpappan? Nej, jag är inte ond längre. Jag heter Peter och jag var bara ond förut för jag hade varit med om en olycka och blivit trollad av Krokus. Men nu är jag helt botad från det, så jag är snäll nu. Domaren har tagit bort mitt fängelsestraff också. Åh, cool. Tjena, Peter. Ja, tjena. Är du inte rädd för mig eller något? Nej. Varför ska jag vara rädd för dig för? Du är väl en skön kille? Gud, vad schysst du är. Men vad glad jag blir. Alla har alltid varit rädda för mig. Det är så kul att någon inte är det. Men vet du varför jag kom hit? Jag skulle vilja fråga om det finns något ledigt jobb. Jag behöver ett jobb nu när jag inte är skurk längre. Så jag kan tjäna mina egna riktiga pengar. Nej, tyvärr kompis. Vi har inga lediga jobb just nu. Okej, vad tråkigt. Men tack så jättemycket för att du var så schysst och inte blev rädd för mig och sånt. Ja, men du. Jag tror Sasha frisören sökte personal förut. Va? Nej, men gud vad bra. Tack för tipset. Jag ska skynda mig dit direkt. Ha en jättefin dag. Hej då. Hej då. Gud, Sasha frisören, det är där mamma brukar klippa sig. Alltså, hon brukar inte betala i och för sig. Okej, här är Sashas salong. Ja, jag går in och kollar om han är där. Ja, hej. Är det du som är Sasha? Ja, vänta. Är det inte du som är onda styrpappan? Ja, alltså, jag kallades ju för onda styrpappan förut. Men jag är inte ond längre och jag heter egentligen Peter. Alltså, allt det som hände förut var för en olycka när jag var liten och att jag blev förvandlad av Krokus. Och nu är jag vanlig igen. Men vet du, jag hörde att du hade ledigt jobb. Jag fick tips från han som jobbar på pizzerian. Ja, det finns en ledig plats. Du skulle jobba på lagret. Då får du också lära mina råttvänner Mopse och Topse. Ja, tjena. Aja. Va? Menar du att jag kan få en chans att jobba hos dig? Ja, du kan få en chans. 100 kronor i timmen. Kan du acceptera det? Ja, självklart. Gud, vad glad jag blir. När kan jag börja då? Du kan börja nu på måndag. Välkommen till Sashas salong. Nej, gud vad glad jag blir alltså. Och det här, mitt nya liv börjar verkligen nu. Och nu kommer säkert Gary och Magnus tycka att jag är bra också när jag har ett riktigt jobb. Gud, jag måste sticka hem och berätta för mamma. Tack snälla Sasha. Mm. Hej då. Hej då. Hej då. Lite senare, hemma hos Peter. Gud, det känns verkligen bra nu när jag har ett jobb. Men jag kan inte riktigt sluta tänka på Greger. Han, min gamla kompis från skolan som jag hade. Alltså jag var verkligen så taskig mot honom och så bara helt plötsligt en dag försvann han. Alltså jag undrar verkligen var han tog vägen. Men vänta nu, vad hette hans föräldrar? Jag måste nog ringa dem. De kanske vet vad Greger är någonstans och vad som hände den där kvällen. Åh, jag gör det direkt. Jag kanske kan komma och hälsa på och prata med dem. Och be om ursäkt för allt som jag har gjort. Hoppas de svarar nu. Vem kan det vara som ringer? Ja, hallå, vem talar jag med? Ja, hej. Jag heter Peter. Jaha. Hej Peter. Vem är du då? Ja, jag gick i samma klass som er son Greger när han var liten. Men vänta nu, Peter. Nu minns jag. Var det inte du som var så elak mot Greger och retade honom för hans tänder? Ja, det var jag som var taskig mot honom. Jag är så ledsen för allting. Ja, men det var många år sedan. Vi kan inte hålla på och grubbla över det nu. Vad var det du ville egentligen? Men jag undrar, skulle jag kunna komma till er så ni kan berätta mer om den där kvällen när han försvann, allt som hände och sådär?
Ja, jo men det skadar väl inte. Men kom hit du då så kan jag berätta lite om det som hände Peter den kvällen. Okej. Ja men då kommer jag till er. Ja, ses snart. Hej då. Gud vad bra. De ville träffa mig. Men gud, då kanske jag kan få reda på mer vad som hände med Greger och vart han är idag och sånt. För jag tror faktiskt att han finns här ute någonstans. Jag skyndar mig bort till dem nu på en gång. Får vi se hur det går. Jag hoppas verkligen de kan förlåta det jag gjorde förut. Men jag tror jag berättar för dem om olyckan så kanske de förstår att det inte var jag utan det var bara för den där olyckan allt hände. Här är det tror jag. Ja! Men gud, det är ju Gregers bil! Det ser verkligen precis ut som det gjorde när jag gick i skolan. Gud, den här bilen åkte ni. Hur kunde jag vara så dum mot honom? Gud, nu har jag verkligen skuldkänslor. Hur ska hans mamma och pappa kunna förlåta mig för det jag gjorde mot deras son? Och jag går och klingar på honom och ser om de är hemma då. Okej, jag tror hans pappa sitter där inne. Jag provar att klinga på. Ja, jag kommer. Ja, hallå, hej! Ja, hej! Det är jag som är Peter. Jaså, är det du som är Peter? Så det var du som gjorde allt det där mot min pojkreger? Ja, det stämmer. Det var jag som gjorde de där taskiga grejerna som putt omkull honom och retade honom för hans tänder. Men jag kan berätta varför, får jag komma in? Ja, självklart. Kom in du, Peter. Vi går in och sätter oss vid bordet. Kom. Ja, jag kommer. Okej, Peter alltså. Berätta nu varför du var så dum mot min son Greger. Vad hade han gjort för ont mot dig? Alltså han hade ju verkligen inte gjort någonting dumt alls. Utan det var så när jag var mindre. Alltså innan jag gick i samma klass som Greger så var jag med i en olycka, en bilolycka. Oj, var du med i en bilolycka? Men jag beklagar pojk. Hur gick det då? Vad hände egentligen? Ja, alltså det som hände var att jag slog i huvudet väldigt hårt. Så jag var tvungen att opereras på sjukhuset. Och de kunde rädda mig så att jag blev frisk igen. Så där alltså, själva kroppen blev frisk. Men det blev någonting fel med mig så att jag blev jättearg. Och sen som vuxen blev jag ond också. Ja, jag har ju hört talas om dig att de kallade dig onda styrpappan. Du var ju väldigt ond. Du var ju med den där Grim och Krokus, hörde jag. Ja, precis. Jag var med Grim och Krokus och gjorde massa hemska grejer mot Brookhaven. Men nu är jag snäll igen. Nu har jag börjat jobba faktiskt på Sashas salong och jag är alltid mycket bättre. Men det var i alla fall det där med olyckan som gjorde att jag var dum mot Greger också. Inte att han hade gjort någonting. Han var verkligen en av de snällaste killarna i hela skolan. Ja, jag tänkte väl att min Greger inte hade gjort någonting. Men vad var det du ville veta? Nej, jag vill försöka rädda Greger. Jag tror att han finns någonstans där ute och jag tror att vi kan hjälpa honom. Men kan du berätta mer vad som hände den där kvällen när han försvann? Ja, självklart kan jag det. Jo, men det var ju så. Det var en sån dag där du faktiskt hade varit extra dum mot Greger. Han kom hem och var mycket ledsen och uppgiven. Och då ringde hans kompis Felix. Vänta, Felix? Det finns ju en Felix som jobbar på labbet. Är det den Felix? Ja, jo, men det är nog mycket möjligt att det kan vara den Felix som jobbar på labbet nu. Han var en mycket klok och intelligent pojke, så det tror jag säkert. Okej, men förlåt för att jag störde. Berätta gärna vidare. Vad hände sen? Vad hände efter Felix hade ringt? Jo, så här var det. Efter Felix ringde så sa Greger till mig att han skulle gå ut och träffa en kompis. Och sen var båda pojkarna borta ganska länge. Och sen så kom bara Felix tillbaka och ropade att Greger var försvunnen. Och att de hade varit inne i något övergivet hus och där hade Greger hittat en mask tydligen. Och sen så var han helt försvunnen. Sen när jag gick ut i stallet och såg jag att hans svarta häst också var försvunnen. Så vi misstänker att han red iväg. Va? Vänta nu. Sa du att han hade en svart häst och en mask? Berättade Felix hur masken såg ut? Jo, det berättade han ju. Han berättade att masken var vit. Och så fort som Greger tog på sig masken så förändrades hans röst. Den blev mörk och raspig. Men gud! Vet du vem som har en svart häst och en vit mask och en mörk raspig röst? Nej, vem då? Vad pratar du om, Peter? Precis så som du beskriver att Felix sa att det var. Precis så i Grim. Grim har en svart häst och en vit mask. Ja, men det var en till sak faktiskt med Greger. Han hade också en hatt. Han hade sin farfars hatt på sig jämt. Den är liksom svart och rund. Nej, du skojar. Grim har också en svart och rund hatt. Men gud, tänk om Grim och Greger är samma person. Tänk om masken förvandlade honom till superskurken Grim. Nej, men kan det verkligen vara möjligt? Kan min fina son Greger vara Grim?
Jag måste nog prata med Felix på labbet. Han kan nog berätta mer om den här kvällen. Tänk om det kan vara så att Greger är Grim. Jag måste springa vidare till labbet. Tack snälla för att du tog dig tid att prata med mig. Ja, självklart. Och tack så mycket för att du letar efter min son. Jag önskar verkligen att jag får träffa honom igen. Oh, tack så jättemycket. Jag skyndar mig till labbet nu. Hejdå. Hejdå. Så gud, det här är helt galet. Tänk om det är så här. Tänk om det är så att Grim och Greger är samma. Jag måste skynda mig. Gud, nu kommer jag ju på. Grim satte ju mig i fängelse med flit. Det kanske var för att han var sur på mig. Åh nej, den där styrpappan, eller Peter som han kallar sig nu, är mig på spåren. Han är hemma hos min gamla pappa och håller på och pratar om att jag är samma som Greger. Jag är inte Greger längre. Jag är Grim, den största skurken i Brookhaven. Men det är inte säkert här längre. Styrpappan känner till vår hemliga bas. Jag måste flytta mig härifrån och åka någon annanstans så att han inte hittar mig. Om man tar av mig masken kommer jag bli Greger igen. Och jag vill fortsätta vara ond. Okej, här är labbet. Åh, sist jag var här var jag i onda styrpappan ett tag. Tills de botade mig. Hej chefen! Hej chefen på labbet! Nej men hej Peter! Hur mår du egentligen? Hur mår du efter operationen och allting? Går ditt nya liv bra? Det går jättebra. Jag har fått ett jobb och allting och livet känns jättekul. Men jag kom ju på en gammal skolkompis som heter Greger som försvann efter jag var dum mot honom i skolan. Och nu var jag precis och träffade hans föräldrar. Och de berättar att när han försvann så hittade han en vit mask och han hade en svart häst. Och det är precis som Grim hade. Nej men gud, ja, men det stämmer ju. Det är precis så som Stella har berättat. Att Grim hade en vit mask. Och en raspig röst och en svart häst. Men gud, vad ska du göra då Peter? Jo, det var så när Grim, eller Greger heter han. När Greger var liten, då hade han en jättebra kompis i skolan som heter Felix. Och jag vet att det är en på labbet här som också heter Felix. Och jag tror att de är lika gamla, så jag tänkte fråga honom om det var han som var Gregers kompis. Så kanske han kan hjälpa oss och berätta vad som hände den där kvällen när Greger försvann. Ja, jo, men det låter ju absolut som en bra idé Peter. Men tyvärr så är ju Felix ledig idag från labbet. Så då måste du nog åka hem till honom och prata med honom. Va? Åka hem till honom? Men vadå? Var bor han då? Kan jag få hans adress från dig? Ja, självklart kan jag göra det. Jag skickar hans adress till dig direkt här på sms. Så får du åka hem och titta om han är hemma. Sådär. Kolla om du har fått den nu. Okej, jag ska titta. Okej. Ja, Peterslingan 3. Ja, okej. Jag åker dit. Tack snälla chefen för all hjälp. Jag skyndar mig. Hejdå. Hejdå Peter, lycka till. Okej. Nu måste jag åka till Felix och se om han kan berätta mer om vad som hände med Greger den dagen. Nu kör vi. Jag tänker att Felix kanske kan berätta lite om det som hände i det där gamla huset. Och vad de såg egentligen. Okej, här är Felix hus tror jag. Jag går och plingar på. Vem är det som kommer nu på min lediga dag? Nej men hej Peter, är det du? Ja, hej Felix. Jag är här faktiskt för att jag var hemma hos... Du vet i skolan så hade väl du en kompis som heter Greger? Jo, det stämmer ju att jag hade en kompis som heter Greger, men han försvann ju. Det var en av mina hemskaste minnen. Han var min bästa vän och han försvann bara en kväll. Ja, precis. Och det är just den kvällen som jag undrar över. Vad hände egentligen den där kvällen när han försvann? Är det okej om jag kommer in lite så vi kan prata? Ja visst, kom in du bara. Tack så mycket Felix. Så, vad vill du att jag berättar om då? Du kan väl berätta lite om dagen där han försvann. Alltså hans pappa redan berättade om det mesta som hände som pappan såg. Men vad hände när ni kom till det där huset egentligen? Kan du berätta om det? Okej, men jag kan ju börja berätta om vad som gjorde honom ledsen den dagen. Det var ju en dag när jag och Greger spelade fotboll. Och vi hade jättekul. Och plötsligt så kom ju du. Och du bara slog Greger. Och mig. Så att vi ramlade omkull. Gud, jag minns det här. Jag är så ledsen för att jag gjorde så här mot dig. Jag såg att ni hade roligt och det gjorde mig arg av någon anledning. Det måste ha varit den där skadan som gjorde så att jag blev så arg. Jag ber så mycket om ursäkt, Felix. Ja, jag vet ju. Jag vet ju att du har blivit opererad och sådär av Stella. Så att jag vet att allt berodde på skadan. Men jag berättar vidare nu vad som hände.
Det var så att efter skolan så ville jag ringa till Greger för jag visste att han var ledsen. Så jag tänkte om vi kunde leka eller någonting så att han blev på bättre humör. Sen träffades vi utanför hans hus och gick tillsammans till det här läskiga övergivna huset. Vi kom fram dit och jag tyckte ju verkligen att det var läskigt. Men Greger ville verkligen gå in. Så vi sprang in båda två. Vi kom in i en stor hall och det var alldeles mörkt och läskigt ljus. Och Greger gick upp för trappan direkt. När vi kom upp för trappan så hittade Greger ett skåp som han gick in i. Han ropade, titta vad jag hittade! Och så gick jag fram. Och plötsligt hade han den där vita masken på så jag blev så rädd och sprang iväg. Och så jag sprang hem till Gregers mamma och pappa. För hans röst hade förändrats också. När jag kom fram dit hem till mamman och pappan så berättade jag allt som hade hänt i det där huset. Och det var så hemskt. Gregers pappa blev alldeles förskräckt. Han visste ju allt hemskt som hade hänt i skolan också. Så de gick ju genast iväg och letade efter Greger. Gud, jag förstår att det här är verkligen ett hemskt minne för dig. Men ju mer du berättar, desto mer blir jag säker på att Greger faktiskt är Grim. Va? Grim? Menar du skurken Grim som har terroriserat Brookhaven så här länge? Är det min vän Greger? Ja, jag är ganska säker på att det är din vän. Men var inte orolig, för jag är också ganska säker på att han kommer bli som vanligt igen om vi bara tar bort den där masken. Men hur ska vi lyckas med det då? Alltså, Grim är ju stark och väldigt smart och han har ju Krokus till sin hjälp också. Och vi vet ju inte ens vart de är någonstans. Jo, det vet vi. Du vet ju att jag var en av de onda ganska länge. Så jag vet ju var de har sin skurkbas. Så jag vet precis vart han är. Och jag vet också, tror jag, hur vi kan lura bort Krokus. Jaha. Men vad menar du? Hur ska vi göra då? Vi måste ta hjälp av rektorn på den magiska skolan. Bara han kan få Krokus känslor så starka att han lämnar Grims sida. Och jag tänker att vi kanske kan försöka lura Grim att det finns något mer som ger honom kraft i det där gamla huset. Så kan inte du visa mig vart det gamla huset var någonstans? Jo, självklart kan jag det. Det kommer väcka massa gamla minnen, men det är klart jag hjälper till för jag vill så gärna rädda min vän Greger också. Men jag klär på mig bara så kan vi åka iväg till gamla huset då. Jättebra. Jag sätter mig och väntar i soffan så länge. Sådär. Nu är jag redo att åka. Kan vi ta din bil? Absolut. Kom den här vägen så går vi. Sådär. Bilen är startad. Jag kommer. Okej. Här tar du vänster. Så över det här gamla. Vi ska ju bort till Gregers gamla kvarter. Hans gamla hus ligger ganska nära ödehuset. Okej, här är det. Ja, jag ser. Gud, hur vågade ni gå in här? Jag vet inte. Men vi går in nu då, ska jag visa dig. Gud, går man bara in här, eller? Ja, precis. Här är hallen, där jag och Grim... Nej, förlåt, där jag och Greger gick in för så många år sedan. Gud, det här väcker verkligen känslor. Jag känner mig rädd och det här känns inte alls bra. Nej, jag förstår det. Men vi måste vara starka nu. Vi gör det här för att rädda Greger. Alltså, får vi bort den där masken kommer han vara sig själv igen. Och sen låser vi bort den där masken långt borta så att ingen annan får tag i den. Ja, du har rätt. Kom så går vi upp för trappen ska jag visa dig var masken låg någonstans. Upp den här vägen. Här, i det här skåpet låg masken. Alltså gud, det är så läskigt att ni var med om det här som barn. Det här huset är så läskigt, det ger mig så dåliga vibbar. Okej, men jag har en sak här som jag tänker att vi gömmer i skåpet. Och så försöker vi se, vi lämnar någon lapp eller någonting så Grim tror att det finns en sån här mäktig grej här. Okej, här inne ligger ett armband. Och vi försöker lura Grim att det är magiskt. Så, nu har jag lämnat det där inne. Gud, jag hoppas verkligen att det här funkar nu. Jag känner mig rädd. Kan vi gå från det här huset nu? Ja, kom så sticker vi härifrån. Åh, hjälp! Jag kör hem dig igen, Felix. Åh, tack snälla. Självklart, hoppa in nu. Okej, gud, det här var så himla läskigt. Men tack för att jag fick följa med. Jag vill verkligen hjälpa Greger jag också. Ja, jag förstår. Men jag kör hem dig nu och så ringer jag när jag åker. För att lura Greger, för jag behöver fortfarande din hjälp. Självklart. Så där, nu börjar vi närma oss ditt hus här. Men som sagt, tack så jättemycket för hjälpen nu, Felix. Det var ingen orsak. Du vet att jag också vill hjälpa Greger. Ja. Så
Så gå in nu till dig så ringer jag dig sen när det är dags för mer hjälp. Okej, hej då Peter. Hej då Felix. Okej, nu är det dags att börja göra planen. Jag måste åka till den magiska skolan och be rektorn hjälpa mig att lura bort Krokus från Grim. Och sen måste jag lämna ett meddelande till Grim så att han åker till det övergivna huset för att ta det här magiska armbandet. Och där så ska jag fånga honom. Och jag tror att jag kanske behöver hjälp från militären för att klara av att fånga honom. Men jag tror ändå att det här går bra och jag tror vi kommer få tillbaka min gamla vän Greger. Gud, det här har verkligen väckt massa känsliga minnen för mig. Men det känns väldigt bra att försöka rädda min gamla vän Greger igen. Åh, gud vad bra det är att vi lyckades operera styrpappan så att han blev så här snäll. Han kommer verkligen kunna hjälpa oss i Brookhaven och fightas mot de här ondingarna. Och sen om vi hjälper Greger också att han inte är grim längre, då är det bara Krokus kvar. Och jag hoppas vi kan hitta ett sätt och få även honom god. Jag undrar vad som har gjort honom så arg en gång i tiden och varför vill han vara dum mot Brookhaven. Ja, vi får se hur det går. Nu är det dags att åka till magiska skolan och se om de kan hjälpa mig att hålla fast Krokus. Jag hoppas de känner att jag är välkommen där fast att jag har varit onda styrpappan förut. Det går nog bra. Sådär. Framme vid magiska skolan. Jag hoppas att rektorn och alla barnen är där nu. Nu gäller att alla hjälper till för att kunna hålla fast Krokus. Jag går och knackar på. Kom in! Ja, hej allihopa. Nej, men hej Peter. Välkommen till magiska skolan. Ja, hej Peter. Välkommen. Jag tycker det är så konstigt att Krokus är tillbaka. Är det verkligen så? Gud, jag besegrade honom och så... Ja. Det stämmer tyvärr att Krokus är tillbaka. Han har hjälpt Grim och mig och utföra massa onda saker. Men nu har vi en plan för att stoppa Grim. Eller egentligen inte stoppa Grim, men rädda Greger. För under masken som Grim har så finns en gammal vän till mig som heter Greger. Och han, precis som jag, vill egentligen inte göra onda saker. Det är jag nästan säker på. Så jag behöver er hjälp att stoppa Krokus när jag försöker ta bort masken från Grim. Så vi får tillbaka vår vän Greger. Jag förstår. Jag tror jag vet ett sätt vi kan hålla fast Krokus en liten stund. Det låter jättebra, men vad har ni för plan? Hur kan vi hålla fast Krokus? Ja, rektorn, hur ska vi kunna hålla fast Krokus egentligen? Han är ju jättestark. Det finns en gammal sorts magi. Egentligen gillar jag inte att använda det. Men nu är vi tvungna för att rädda Brookhaven. Okej, det låter jättebra. Men ska jag ringa till er när jag är redo? När det är dags att hålla fast Krokus då? Jag måste förbereda några grejer. Vi har planerat att vi ska lura Grim till ett hus där han ska få mer makt. Men egentligen kommer jag ta med militären dit så att de är beredda att fånga honom där. Men kan jag säga till er då när vi behöver låsa fast Grim så att inte han använder teleporteringsmagi? Ja Peter, vi förbereder här så vi är redo när du ringer. Okej, jättebra. Men jag går och fixar så att vi lurar Grim på något sätt då. Så var redo när jag ringer. Hej då. Okej, det där är jättebra. Nu måste jag bara ordna något sätt och lura Grim. Okej, jag vet att målaren i staden kan göra väldigt fina brev och sådär. Jag testar honom. Målaren arbetar uppe i det här huset. Hoppas han kan hjälpa mig nu. Hej målaren. Nej men hej. Är det du styrpappan? Ja, det är jag som brukade kallas för styrpappan. Men jag heter egentligen Peter. Jag har opererats och fått en dryck så jag är god nu. Du behöver inte oroa dig. Nej, precis. Jag hörde på nyheterna att du hade opererat så att du skulle ha blivit god nu. Och det verkar ju som att det stämmer. Men hur kan jag hjälpa dig? Var ju du här på min måleristudio? Jo, det är så. När jag var under styrpappan så hjälpte jag ju Grim och Krokus ganska mycket. Men nu vill jag stoppa dem. Och jag tror att min kompis Greger, eller jag är nästan säker på att min kompis Greger finns under Grims mask. Okej, jag förstår, men hur kan en målare som jag hjälpa till med någonting av det här svåra? Jo, jag behöver lura Grim. Vi har lagt ett armband som vi vill att Grim ska tro är mäktigt i det gamla övergivna huset. Va? Det övergivna huset? Jag kommer inte sätta min fot där. Jag har hört att det har hänt massa hemska saker i det där huset. Nej, alltså vi menar inte att du ska sätta din fot där. Jag behöver hjälp med en annan sak. Jaha, okej. Ja, men vad är det för sak då? Nej, för att lura dit Grim så måste jag göra någon gammal typ av lapp som ser ut som att den är från förr i tiden. Så att han tror att det verkligen är de som hade det övergivna huset som har skrivit den. Han får inte tro att det är jag som har skrivit den.
Kan du göra en som ett brev som ser gammalt ut som jag kan lämna utanför Grimms bas? Ja, självklart kan jag göra det. Men vad ska det stå på brevet då? Skriv så här. I det gamla övergivna huset i Brookhaven finns en mask som skapar makt till den som bär den. Men förutom masken så finns det också ett mäktigt armband som dubblar kraften som man får av masken. Den som har både armbandet och masken kommer bli härskare över hela Brookhaven. Ja, självklart. Ja, jag börjar genast skriva på en sån här lapp. Du kan komma tillbaka om ungefär en timme så kommer jag ha lappen klar. Tack snälla, målaren. Nu måste jag åka över till militärbasen och kolla om de kan vara beredda och hjälpa till att ta Grim när han har kommit till det övergivna huset. Jag kommer tillbaka om en timme ungefär. Okej, vi ses då, styrpappan. Ja, hej då. Det är dags att gå till militärbasen. Jag hoppas generalen är beredd att hjälpa mig att fånga Grim. Okej, här är militärbasen. Jag hoppas de släpper in mig nu. Men vem är det som kommer nu? Det där ser ut som onda styrpappan. Hallå, hej. Vad gör du här? Ja, hej. Jag är här. Jag behöver träffa generalen. Det handlar om Grim. Om Grim. Men är inte du onda styrpappan? Jo, jag har varit onda styrpappan. Men jag är inte det längre. Jag heter Peter. Jag har blivit opererad och fått tryck så att jag är god igen. Det är helt säkert. Generalen kommer veta. Ring honom och fråga. Säg att jag vet vart Grim är och jag vet hur vi ska fånga honom. Och fråga om han är beredd att hjälpa till. Okej. Okay. Jag ringer väl generalen då. Men jag hoppas du inte lurar mig. Då kommer jag inte bli glad. Jag lurar dig inte. Snälla, skynda dig. Jag skyndar mig. Jag ringer direkt. Ja, det är Brookhavens general. Ja, hej generalen. Jag har en man här, onda styrpappan. Han heter inte onda styrpappan längre. Han heter Peter, han har förändrats. Ja, precis, det var det han sa till mig också. Vad vill han för någonting? Han säger att han vill träffa dig. Han säger att han vet var Grim finns någonstans och att han tror att han vet hur han kan fånga Grim. Är det sant? Jo, men det är väl klart han vet var han är någonstans. Han har ju samarbetat med Grim förut. Det här är jättebra. Du måste släppa in han fort, jag vill träffa honom. Självklart general, jag släpper in honom. Bra, skynda dig. Hej då. Hej då. Hej. Generalen har sagt att jag kan släppa in dig, så jag öppnar portarna nu. Välkommen in, Peter. Okej, jag tror det här är militärens högkvarter. Jag går in. Hej, jag är här för att träffa generalen. Du, generalen? Självklart. Han sitter en trappa upp. Det är bara att gå upp där och träffa han. Okej, vad bra. Jag springer upp då. Smaklig måltid. Tack så jättemycket. Gud, jag känner mig lite nervös att träffa generalen. Hej Peter, välkommen hit. Hur känner du efter operationen och allting? Jo, det känns väldigt bra. Alltså, allt har gått väldigt bra. Jag har fått ett jobb och sånt och jag mår mycket bättre. Men jag har ju fortfarande gjort massa dumma grejer. Och en av de dumma grejerna gjorde jag i skolan. Då var jag jätteelak mot en kille som heter Greger. Och han försvann bara en dag där. Och nu är jag nästan säker på att det är Greger som är under Grims mask. Så därför vill jag kämpa för att få bort masken. Så vi får bort Grim och Greger får komma tillbaka. Jag förstår. Men att fånga Grim är inte enkelt. Vad har du för plan egentligen? Han kommer bara försvinna. Hur kommer du lösa allt med Krokus? Krokus kan använda teleporteringsmagi och få båda att teleporteras bort när vi försöker fånga honom. Ja, precis. Du har rätt. Det stämmer. Krokus skulle använda teleporteringsmagi. Men jag har varit på magiska skolan. Rektorn där hade en hemlig magi som man kunde använda för att hålla fast Krokus. En liten stund. Så det måste gå fort, så vi alla måste vara beredda när vi ska fånga Grim. Och hur jag tänkte fånga Grim, det är att jag har bett målaren skriva en lapp och jag har gömt ett armband i det övergivna huset där han hittade masken. Så jag hoppas att han kommer lockas och komma dit. Och när han kommer dit så vill jag att ni i militären gömmer er där och fångar honom. Ja, okej. Okay. Ja, det här låter faktiskt som en ganska bra idé. Det är jättebra att ha pratat med magiska skolan. Om de kan hålla fast Krokus så har vi faktiskt en chans att fånga Grim. Men jag förbereder några militärer till dig. Så ring mig när det är dags att vi samlas och gömmer oss vid det övergivna huset. Jag hoppas verkligen att vi klarar det här. Tack för att du kom hit, Peter. Tack själv, generalen. Och stort tack för att du kommer hjälpa oss med det här. Gud, det kommer bli så bra att få av Grimmasken.
Och jag undrar också, finns det något ställe som du kan tänka ut där vi kan gömma masken efter vi har tagit den? Vi måste låsa bort den så att ingen annan sätter på sig den. Ja, du har rätt. Vi måste verkligen hitta ett väldigt säkert ställe att gömma den där masken på. Ingen annan får ta på sig masken så vi får en ny Grim i Brookhaven. Jag funderar på det. Men ring mig när du är beredd så kommer jag med mina militärer och hjälper dig. Jättebra. Ja, men vi ses sen då, generalen. Hej då! Gud, vad skönt att jag får hjälp nu av militären. Kan jag nog åka iväg till Målanda och se om han är klar med brevet till Grim. Gud, den här planen känns verkligen bra alltså. Okej, här är det. Hoppas han är klar nu. Hej Målan, hur har det gått? Jo, det har gått mycket bra. Jag är klar med brevet. Du ska få det här. Varsågod, här får du det. Tack. Okej, då ska vi se här. Utmärkt. Ja, du har skrivit precis rätt. Och det ser verkligen gammalt ut. Tack snälla målaren. Jag är så nöjd med ditt arbete. Ja, tack själv för att du kom hit. Och stort lycka till nu med att fånga den där skurken Grim. Ja, tack så mycket. Jag behöver nog den. Lycka till. Vi ses. Hej då. Hej då. Okej, nu måste jag smyga till Grims skurkbas och gömma den här. Om jag minns rätt så brukade inte Grim vara hemma vid den här tiden. Så jag provar att åka nu. Okej. Här uppe är skurkbasen. Det är bäst jag lämnar bilen här och smyger upp så att de inte hör mig. Jättebra. Grims häst och bil verkar inte vara här. Så jag tror det är säkert att smyga in. Jag går in. Gud, det här är läskigt. Det var så länge sedan jag var här, känns det som. Okej, nu måste jag tänka ut något bra ställe att lägga den här lappen på. Här är ju vägen ner till Grims underjordiska bas. Ska jag lämna den där nere eller ska jag lämna den någonstans här? Okej, i och för sig här finns ju ett ställe. På det här bordet så vet jag att Grim brukar få post och sådär. Och brukar hämta saker ibland. Här kan jag lägga lappen. Det ligger redan brev här som man kommer kolla på. Så jag lägger till mitt på här. Sådär. Den här kan han inte missa. Okej. Nu har jag lämnat lappen. Magiska skolan är redo. Militären är redo. Och Felix är redo att hjälpa mig. Nu måste vi bara vänta och se när Grim tar lappen. Och se om han åker mot det övergivna huset. Gud, det blir så spännande att se om planen lyckas. Och se om Greger blir sig själv igen. Åh, okej. Jag går och förbereder mig. Några timmar senare, hemma hos Peter. Enligt mina beräkningar så kommer Grim snart komma tillbaka till sin skurkbas och passera lappen. Jag tror han kommer upptäcka den. Jag kommer ställa mig på en kulle så att jag har utkik över Grims bas för att se om han åker iväg mot det övergivna huset. Häng med. Kullen ligger på samma ställe som Grims bas. Jag måste vara försiktig nu. Jag måste skynda mig så jag hinner dit innan Grim kommer tillbaka till basen. Nu kör vi. Okej, där uppe är Grims bas. Jag måste gömma bilen så att han ser den. Jag gömmer den här under den här bron. Okej, jag kör in här. Här borde han inte kunna hitta bilen. Så. Okej. Nu smyger jag upp till Grims bas och hittar ett bra ställe att gömma mig på. Hoppas han inte ser mig nu. Alltså om han är hemma nu, då är det här kört. Då kommer planen inte fungera. Perfekt. Bilen och hästen är inte här. Han är inte här. Okej, nu måste jag hitta något bra ställe att gömma mig på. Här borta kanske. Okej, det här ser ganska bra ut. Här är någon kam typ. Jag hoppar upp här och ställer mig. Okej, om jag står här så borde han inte se mig när han kommer. Ska vi se, fram med kikan. Okej, nu tittar vi. Okej, ska vi se. Vänta, det kommer något där nere. Men gud, det där är Grims bil. Nu kommer han. Åh, hoppas det här går bra nu verkligen. Han parkerar. Ja, vad gör han? Han ser sig omkring. Åh, hoppas han inte ser mig nu. Gud, han är verkligen försiktig. Han vet nog att något är på gång. Bra, nu går han in. Hej då, hur är det? Hej Grim, tack. Hur är det själv? Det är bra. Det har kommit ett brev till dig. Jag ser det, vad är det för brev? Jag vet inte. Okej, jag får väl läsa då. Ska vi se här, vad står det? Det här ser väldigt gammalt ut. Så här står det i brevet. I det gamla, övergivna huset i Brookhaven finns en mask som skapar makt till den som bär den. Men förutom masken finns också ett mäktigt armband som dubblar kraften
som han får av masken. Den som har både armbandet och masken kommer bli härskare över hela Brookhaven. Va? Jag måste ha det här armbandet. Robot. Ja? Du följer med mig till det övergivna huset. Vi måste direkt hämta det här armbandet. Ja, Grim. Vi åker nu. Ja. Fortgång. Vänta, nu kommer de ut igen. Nej, men kolla. Grim håller i brevet. Han verkar ha bråttom. Och han har roboten med sig. De åker. Okej, jag är nästan säker på att de är på väg nu. Nu måste jag fort ringa till militären så de hinner dit före Grim. Kom igen, svara nu. Fort, fort, generalen. Ja, det är generalen i Brookhaven. Ja, hej generalen. Grim åkte precis mot övergivna huset. Du måste fort skicka iväg dina militärer så att ni hinner före honom. Bra att du ringde. Vi skickar dem direkt. Vi skyndar oss. Vi har redan en plan på hur vi kan ställa upp oss. Ja, jättebra. Okej, lycka till nu militären. Tack så mycket. Kom ihåg att du måste ringa Magiska skolan också så att de stoppar Krokus. Ja, jag ringer Magiska skolan nu direkt. Och hoppas det här går bra nu. Ja, det kommer gå bra. Oroa dig inte, Peter. Nej, hej då så länge. Nu ringer jag Magiska skolan. Hej, hej. Okej, bra. Militären är på gång. Nu måste jag ringa Magiska skolan också. Och kom igen nu, rektorn. Svara nu då. Ja, det är rektorn på Magiska skolan. Ja, hej, hej rektorn. Nu är Grim på väg. Nu måste ni göra magin så ni stoppar Krokus. Absolut. Bra, okej. Lycka till nu. Tack så mycket. Hej då. Lycka till. Tack. Hej då. Okej. Nu är allt på gång här. Nu ska jag ställa mig på en plats så att jag ser det övergivna huset och ser när Grim kommer fram. Gud, hoppas allt går bra nu. Okej, nu måste jag samla mannarna fort. De är nere på gymmet och tränar. Jag hoppas verkligen att den här planen lyckas nu. Mannar, är ni redo att ta Grim? Ja, vi är redo, general. Utmärkt. Tänk på att ni måste ta en bil som ser vanlig ut så att Grim inte ser att det är vi som är där. Ja, general. Jag tar den blåa bilen som ser ut som en vanlig. Nu kör vi, hörni. Okej, här är den blåa bilen. Ni sätter er där bak. Jag kör. Nu kör vi. Ja. Okej, nu kör vi. Hoppas det här går bra nu. Hoppas det här blir dagen då vi fångar skurken Grim. Här är det övergivna huset. Vi ställer bilen lite här bakom så att Grim inte ser den. Conny, du går in i rummet som är precis bakom garderoben på övervåningen. Okej? Ja. Johan, du ställer dig i själva garderoben så att du inte syns. Okej, officer. Och jag kommer gömma mig i ett rum som är precis när man kommer upp från trappen. Nu kör vi, hoppas det här går nu. Gud, nu är jag lite nervös. Jag måste samla alla eleverna. Jag har förberett ner i källaren. Elever? Ja, rektorn. Okej, är ni redo? Det är dags att utföra magin. De ska hålla fast Krok. Ja, vi är redo, rektorn. Utmärkt. Följ med mig, källan. Gud, jag hoppas verkligen det här går bra nu. Åh, Gud. Rektorn, vad ska vi göra egentligen? Vad är det här för något? I den här kistan så ligger Krokus gamla skolgrejer. När de ligger där får vi kontakt med Krok. Vi ska använda vår magi på kistan. Och då låser vi fast Krokus. Okej, rektorn. Det låter väl bra. Jag är redo i alla fall. Jag är också redo att göra min magi, rektorn. Jag är också redo. Jag är lite nervös och det börjar brinna lite. Ormpojken, du ska börja. Okej, rektorn. Nu kör jag. Jerry, nu är det din tur. Okej, rektorn. Nu kör jag. Bra. Nu är det du, eldtjejen. Okej, nu kör jag. Bra. Nu är det jag. Gud, rektorn, vad är det som händer? Är han fast nu? Ja, han är fast nu. Men magin kommer bara hålla en liten stund. Så jag hoppas att det går bra för militären och Peter. Nu hoppas jag verkligen att det går bra för alla. Nu hämtar jag Felix så han kan följa med mig och kolla på ödehuset. Okej, här är Felix hus. Jag går och knackar på. Hoppas han är redo. Åh, gud, vem kommer nu då? Undrar om det är Peter. Ja, hej Peter! Hej Felix, allt är klart nu. Följer du med mig till ödehuset? Ja, självklart följer jag med. Jag hoppar in i bilen direkt. Gud, jag är så nervös, Peter. Ja, jag med. Jag hoppas verkligen det går bra nu. Ja, jag med. Åh nej. Här är ödehuset. Jag hoppas det här går bra nu. Vi måste parkera en bit ifrån så att Grim inte ser oss.
Det här blir ett perfekt ställe att gömma sig på. Ja, det här känns bra. Nu är vi en bit ifrån. Vi måste vara snabba in och trösta Greger sen. När han har blivit vanlig när de har tagit av honom masken. För han kommer inte känna igen så. Han kommer inte känna igen militärerna. Du och jag måste trösta honom. Framförallt du som var hans bästa vän. Ja, självklart. Jag kommer springa fort och trösta Greger. När de har tagit av honom masken. Okej, nu håller vi tummarna Felix på att den här planen går som den ska. Ja, verkligen. Jag är så nervös nu. Felix, jag ser i kikaren. Det ser ut som att Grim kommer nu. Åh gud, det här är så läskigt. Okej, nu håller vi bara tummarna då. Roboter, titta. Här är ödehuset. Äntligen ska jag få mitt armband och all makt. Ja, Grim. Äntligen får du din makt. Okej, roboter. Kom nu så går vi in. Det här blir jättebra. Ja. Oj, det här väcker många minnen. Men jag är inte den jag var när jag hittade masken här. Då var jag Greger. Men nu är jag Grim. Den farligaste skurken i Brookhaven. Ja, Grim. Du är den farligaste skurken i Brookhaven. Nu när jag får armbandet kommer ingen kunna stoppa mig. Robot, du väntar här. Jag går upp och hämtar armbandet. Jag tror att det är i garderoben jag hittade masken. Håll tummarna på att det här går bra nu. Ja, jag väntar här. Lycka till, Grim. Tack, Robot. Nu går jag. Jag längtar efter att få känna kraften från armbandet. Utmärkt där i garderoben. Nu ska jag bara ta armbandet. Så kommer jag vara den mäktigaste i Brookhaven. Här ska vi se. Stopp, Grim. Det är över för dig nu. Va? Vad är det här? Vem är du? Vad gör du här? Vi har lurat dig, Grim. Stopp nu. Ja, precis, Grim. Du har blivit lurad. Du ska följa med oss nu så ska vi ta av dig den där masken. Vad är det här för dumheter? Tror du att du kan besegra mig? Jag har Krokus på min sida. Krokus, hör mig. Teleporteringsmagi nu. De försöker lura mig. Vad är det som händer? Varför kommer inte Krokus? Varför blir det ingen teleporteringsmagi? Vad är det här? Hela den magiska skolan hjälps åt just nu för att stoppa Krokus. Vi kommer hålla honom fast i några minuter tills vi hinner få av dig masken. Sen är det här över, Grim. Och du, Greger, som finns där inne, du ska få komma ut igen. Nej. Nej. Jag heter inte Greger. Jag heter Grim nu. Jag vill inte komma tillbaka. Sluta nu. Nej, det kanske inte vill. Men så kommer det bli. Grabbar, på med handklova på han. Nej. Robot, fort. Spring iväg. Det verkar hända någonting med Grim. Det är bäst jag drar. Sådär. Min robot och Krokus kommer hjälpa mig igen. Ni kommer inte komma undan med det här. Jag skulle inte tro det, Grim. Vi kommer låsa din mask på ett ställe där ingen någonsin kommer kunna få tag i det. Så du kan bara glömma att du kommer bli Grim igen. Och så fort vi tar av dig masken så kommer du bli Greger och bli snäll. Så du kommer inte ens vilja göra dumma saker längre. Kom nu. Nu går vi och sätter oss i bilen. Åh nej. Ni verkar ha tänkt igenom det här. Vem har gjort den här planen egentligen? Ja, jag sätter mig i bilen då. Vart ska ni föra mig egentligen? Du ska med till militärbasen. Där ska vi ta bort din mask. Ja, jag följer väl med er. Felix, det ser ut som Grim kommer ut nu. Oj, då måste vi skynda oss, va? Ja, de ska köra till militärbasen så vi måste skynda oss dit så vi är där när de tar av masken. Vi måste kunna trösta Greger. Ja, jag förstår det. Kom så springer vi till bilen snabbt då. Sådär, Grim. Det är över. Det är dags att du går och sätter dig i bilen så ska vi köra dig till militärbasen. Nu ska masken av och vi ska välkomna Greger tillbaka till Brookhaven. Ja, jag får väl göra det. Men ni ska veta att makten i masken kommer aldrig försvinna. Det är någon som kommer hitta den igen och kommer bli den nya Grim. Och Brookhaven kommer hamna i maskens makt. Okej, det här gick bra. Dags att sticka till militärbasen. Hoppas det är Greger under masken nu. Gud, jag undrar hur han kommer känna igen oss nu. Ja, vi vet ju inte hur mycket han minns, men det här kommer nog bra. Välkomna, Felix och Peter. Generalen har sagt att ni ska köra ner där nere. Det är dit de kommer föra Grim. Okej, ja, vi kör ner där. Sådär, Felix. Nu är vi framme.
Hur känns det? Jag är väldigt nervös, men det känns jättebra om Greger kommer tillbaka. Jag saknar honom så mycket. Jag förstår det. Kom nu så går vi in. Jag tror Stella väntar där inne. Hon kommer hjälpa till att ta av masken. Hej killar, gud vad bra att ni kunde komma. Det här blir så spännande. Grim är här snart och jag kommer lyckas ta av en masken. Och då kommer ni få träffa er vän Greger igen. Ja, vi hoppas verkligen att du har rätt, Stella. Ja, jag hoppas verkligen få träffa min vän Greger igen. Oroa er inte killar. Det här fixar Stella. Okej, framme vid militärbasen. Hoppas allt är förberett nu med Stella och killarna. Okej, Grim. Dags att gå av här. Ja, jag kommer väl då. Sådär, vart ska jag någonstans? Gå in där i rummet bakom lastbilen. Stella, Felix och Peter väntar på dig där. Varför väntar de där för? Allt det här är bara trams. Vad är det här? Välkommen Grim, är du redo att bli god? Nej, det är absolut inte. Nej, jag förstår att du inte är det nu. Men efter så kommer du vara så glad. Och då kommer vi inte säga Grim längre. Då kommer vi säga Greger. Jag hoppas det här går fort nu. Jag blir obekväm när jag ser Grim. Ja, kan Greger komma tillbaka snart? Absolut. Grim, var snäll och lägg dig på bädden där. Ja, jag har väl inget val. Så, nu ska jag bara stänga dörren här ifall någonting går fel. Okej, är du redo Grim? Nej, har jag sagt. Jag är självklart inte redo. Jag vill fortsätta vara Grim. Ja, det är förstås. Men nu kör vi. Ska vi se, jag knäpper upp där. Knäpper upp här. Och så tar vi av den. Nej. Hallå? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Vart är jag? Var är min mamma? Var är min pappa? Var är Felix? Ja, det verkar ha funkat. Fort Felix, skynda dig. Spring dit så du kan trösta honom. Ja, jag skyndar mig. Jag känner mig rädd. Greger, det är jag. Det är Felix. Va? Felix? Är det du? Nu börjar jag minnas. Jag var fast i den där vita masken. Vi var ju i det där övergivna huset. Ja, det är jag, Greger. Jag har verkligen kämpat för att du ska få komma tillbaka. Gud, det har varit gått så många år där du var fast i den där vita masken. Kommer du ihåg någonting? Ja, jag börjar komma ihåg lite. Precis när ni tog bort masken så kommer jag inte ihåg någonting. Då kommer jag bara ihåg att jag var i huset. Och sen var allt mörkt, men nu börjar jag minnas. Jag har gjort massa onda saker med Krokus och onda styrpappan. Eller vänta nu. Är onda styrpappan också god och heter Peter? Ja, det stämmer. Han har hjälpt till att få av dig masken. Så nu är den enda onda kvar i Krokus. Och så din robot såklart är kvar också. Men han kan man ju programmera till god. Ja. Och jag vet att det var något hemskt som hände Krokus också. Så vi måste prata med magiskolan. De kanske kan få han också att bli god igen. Hur ska det här gå? Okej. Nu måste jag lämna den här masken till generalen som kan förvara den säkert. Hej Stella. Hur har det gått med allting? Fick ni av honom masken? Ja, allt gick jättebra. Här är masken, generalen. Varsågod. Tack Stella. Jag kommer se till att den här hamnar i säkert förvar. Så ingen annan får tag i den. Jättebra. Gud vad bra allting blev, generalen. Hej då. Generalen. Vem är det som pratar? Det är jag. Här i påsen. Masken. Vad är det här för konstigt? Sluta omedelbart. Generalen. Du kan få makten i hela Brookhaven. Allt du behöver göra är att sätta på dig mig, så kommer du och jag bli starkast i hela Brookhaven. Dumheter, jag är trogen Brookhaven. Jag skulle aldrig göra något sånt. Lämna inte mig i något säkert rum. Ta med mig hem. Fundera på saken. Ja, jo, det skadar väl inte att fundera på saken. Ja, jag tar väl med dig hem då. Utmärkt, general. Tänk på saken. Ta på dig masken.